Tja, det var Joel här från Vapefam igen med en ny recension av en ny e-juice. Och den här gången är det Mad Rhino Vapers Wildcast som vi ska snacka om, som freakvapers.com har skickat hit i recensionssyfte. Och efter att ha testat den här ett antal dagar nu, eller en vecka, rättare sagt till och från, så måste jag säga att det är en av de fräkaste smakerna jag har smakat. Den smakar mentol med svart vinbär i med tillverkaren, och det stämmer ganska bra med vad jag har upplevt också. Det är en mycket mild mentolsmak som inte tar överhanden, utan det ligger mer som en underton hela tiden. Vilket är väldigt fräscht för halsen och vapar under lång tid. Jag har inte tröttnat på den, men jag har fyllt åtskilliga tankar med den och det är helt klart en av mina favoriter och den godaste som Mad Rhino Vapers har tillverkat också. Jag har testat många som har kallats för bra ADV genom åren och detta, ja, vad ska man säga, det är en av de allra bästa tycker jag. Den får helt klart 5 av 5 i betyg. Och vill ni köpa den här, då ska ni titta in på freakvapers.com som säljer den till mycket bra pris. Helt klart prisvärt. Ja, det var det hela. Tack och hej!